För lite drygt 8000 år sedan började människan odla de växter som fanns i vilt tillstånd i naturen och påbörjade sin bana som bofast lantbrukare. Gregor Mendel var den som först forskade på nedärvda egenskaper i växter, växternas genom. Mendel gav oss bland annat två regler för hybrida arvsgångar. Och med hjälp av de reglerna har människan sedan 1800-talet odlat fram allt mer fördelaktiga och användbara nyttoväxter. Korn, vete, sockerbetor, majs, soja och bomull. Hallå där! Kul att ses igen! Idag tar vi hand om växterna. Sen början av 1970-talet har den nya forskningsgrenen, gentekniken, också påverkat växtförädlingen. Begreppet grön genteknik etablerade sig snabbt. 1996 tillät man för första gången plantering av genmodifierade sojaplantor på friland i USA. GMO är en förkortning för en organism vars arvsmassa förändrats in vitro, alltså i en konstgjord miljö med hjälp av genteknik. För växter finns det tre GM-klasser. Transgena växter är det man oftast tänker på när man pratar om genteknik. Oroliga människor ställer sig frågan vilka oönskade konsekvenser spridningen av genmodifierade organismer kan ställa oss inför. Andra hoppas att gentekniken ska hjälpa oss bekämpa hungern i världen och skona oss från sjukdomar. Genteknikens möjligheter kommer att ställa många människor inför stora moraliska frågor. Vilka möjligheter har vi? Vad får vi göra? Och vad vill vi göra?